kommit in, nu kommit in. Vänta på Johan. Vänta på Johan. Ja, vet det här. Okej, följ efter mig alla. Jag vet vägen. Ingen lutande. Där ser jag ska ha bärden ut. Vad är det där? Kom med mig. Det var hit. Vad är det där för ställe? Oh, nej, det var hit. Det var hit. Akta! Jo, du vet ens vägen. Varför går du där först? Du vet ens vägen. Stoppa. Det går ingenting. Varför går han att skjuta? Varför går han att skjuta på oss? Jag vet. Klickar ni på knappen?